Fru talman! Kulturministern redogör kortfattat för vad som hänt i riksdagen och ordningen att regeringen har utfärdat en förordning och att Myndigheten för press, radio och tv nu är i arbete med att uppdatera sin föreskrift gällande mediestödet. Vad jag däremot inte uppfattar, det är ju den här oron som jag i alla fall känner för hur det här påverkar pressfrihet i grunden och mediers frihet och känna att man kan rapportera om vad som helst och hur den här föreskriften och då i förlängningen den gällande mediestödsförordningen riskerar att påverka detta. Och jag hör ju ingen sån oro om hur de statliga stöden till medierna nu är under förändring genom mediestödsförordningen, och nu uppdaterar man föreskrifterna, så det är en förändring. Annars så brukar regeringen ha en hög svansföring när det kommer till att lägga sig i andra länders regleringar på medieområdet och oro för vad som kommer hända. Fru talman, för jag ser ju problem med såväl förordningen som föreskriften. Såväl den gamla föreskriften som förslaget på den nya. Tidigare var det en ordning där vi hade kvantitativa regler som avgjorde vilka tidningar som ska få stöd och inte få stöd. Man ska rapportera ett visst antal tecken och det ska vara många olika ämnen och så vidare. Det blir ju mer som att lägga ett Excel-ark och rätt antal prenumeranter och så vidare. Men genom den här förändringen av förordningen, där det nu är skrivningar om ansvarsfull nyhetsförmedling av hög kvalitet, så förändras ju detta. Och det är väl det som myndigheten håller på att lära sig vad det här betyder. Och de kontakter som människor i mitt parti haft i alla fall, så uppger ju myndigheten att man tycker att de här skrivningarna i förordningen är otydliga. Och att det är därför man nu fortsätter att jobba på föreskriften. Det är inte så att jag tror inte att det finns någon stor. Vi uppfattar inte att myndigheten är väldigt exalterad över de här förändringarna och tycker att det här är positivt och bra, utan mer att man känner sig tvingade att förändra föreskriften på grund av förordningen som man tycker är otydlig, och man håller på att jobba sig fram till vad den egentligen betyder. Och jag blir ju lite orolig när förordningen då, med skrivningar om innehåll av hög kvalitet och ansvarstagande nyhetsförmedling, nu leder fram till förslag i föreskriften om att medierna inte får bidra till att sprida felaktiga eller manipulerad information, inte uppmana till brott och avstå från publiceringar som vilseleder kring etablerad vetenskap och kunskap. Brott är ju enkelt att avgöra. Det har vi rättsväsendet som prövar vad som är brottsligt och inte. Men vad som är etablerad vetenskap och kunskap och manipulerad information, det är väldigt svårt att avgöra vad som är det. Det finns, och det här har ju såväl tryckfrihetsexperter som utgivarna själva reagerat på. Så att min undran är ju, har ministern någon oro för vad det här ska leda till? Ser man att den här förordningen som man beslutat om, har den lett till önskvärt resultat? Vi har ju sett en runda med mediestöd som har betalats ut på det här regelverket. Ser man att arbetet som myndigheterna för, att det sker i linje med den ansats man hade när man fattade beslut om förordningen? Eller ser man någon oro för vad det här ska leda till? Att det kanske inte var så här man hade tänkt, att myndigheten skulle pröva vad som är sant och inte sant? Tack så mycket. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack, fru talman. Nej, men först då, självklart har jag förståelse för den principiella hållning, de farhågor som till exempel tidningsutgivarna ger uttryck för. Och jag välkomnar den debatten. Jag välkomnar den här debatten, både det som har skett och också det som sker nu. Det här är svåra frågor. Vi ska komma ihåg att myndigheten har valt att skicka ut ett förslag på remiss i en öppen process till en rad branschorganisationer och andra berörda medieaktörer, däribland då tidningsutgivarna. Där man har möjlighet att i det här tidiga skedet framföra synpunkter, argument och förslag. Och den här remissrundan pågår ju till imorgon. Och sen har ju myndigheten då att ta hänsyn till de synpunkter som har kommit in innan de ska fatta beslut. Och myndigheten har ju ännu inte fattat något beslut om förändrade föreskrifter. Och jag vill också
understryka det att rent politiskt så är det ju här någonting som myndigheten själv har att besluta om, att justera eller fatta beslut om föreskrifter. Men jag vill lyfta blicken lite och backa bandet lite grann, för jag tycker det är viktigt att komma ihåg att vi har en situation nu i Sverige med press- och mediestöd. Det mediestöd vi har nu med den förordning som gäller var ju någonting som arbetades fram och antogs av riksdagen i en bred politisk enighet. Det handlar ju i grunden om att vi har ett medielandskap i väldigt snabb förändring. Att för ett antal, det pressstöd, det driftstöd som länge utgjort en väldigt viktig del i att värna mediemångfald och fri journalistik i hela landet. Att säkra andra tidningarna lokalt i en ort till exempel har varit ett traditionellt viktigt sätt för pressstödet att verka. Det har ju fått allt mindre relevans i takt med att mediebranschen har omstrukturerat sig, i takt med att allt mer av journalistiken har flyttats till digitala distributionsformer. Och det, fru talman, var ju ett av skälen till att de här nya mediestöden inrättades. Att kunna stötta vita fläckar, journalistiska vita fläckar runt om i landet, där det varken finns en första eller andra tidning. Att stötta innovation inom mediesektorn var också något viktigt och ett önskemål som fanns när de här stöden inrättades. Det nya redaktionsstödet som vi inrättade, det var ju under förra året. När coronapandemin slog hårt över Mediesverige och många journalistiska jobb riskerades. Många publikationer stod inför en potentiell konkurs när annonsmarknaden så kraftigt föll, samtidigt som vi har de stora, mer strukturella utmaningarna i mediesektorn. Och då, fru talman, agerade regeringen snabbt. Vi justerade ett antal av de befintliga stöden. Vi inrättade det här nya redaktionsstödet som skulle kunna gå brett ut, inte bara till de som tidigare då kvalificerade sig till pressstöd. Vi stärkte distributionsstödet, ska ha möjlighet för till exempel gratistidningar att komma in i detta. De här akuta insatserna, fru talman, de har räddat många journalistiska jobb. Regeringen har varit aktiv hela mandatperioden att värna en fri och oberoende journalistik. Men sen ska vi inte sticka under stol med naturligtvis att i takt med att medielandskapet förändras, i takt med att teknikneutrala stöd nu har inrättats, ja, då blir det ju en svårare fråga också att dra gränsen för vilka publikationer som ska ta emot statligt stöd. För det är ju inte så, fru talman, att all journalistik idag bekostas av staten. Så är det naturligtvis inte. Så det här ska vi ha en respekt för i den här diskussionen, tycker jag, att det här är svåra avväganden. Och där vill jag återkomma till att jag värnar den öppna debatt som nu sker i den här frågan. Men det är myndigheten som har en sån här möjlighet att utfärda föreskrifter. Och återigen, beslut är ännu inte fattade av myndigheten. Tack. Tack för det, Martin Kinnunen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ministern gav en redogörelse för de stöden som vi har till mediebolag i Sverige. Jag är ingen anhängare av de här stöden alls. Det är jag inte, utan jag tycker om fri media och jag tror att media blir mer fri utan statlig inblandning. Men nu har vi ju stödsystem, komplicerade system som myndigheten har mycket jobb med att utfärda. Och då måste de ju, tycker jag, vara enkla att bedöma. Det måste vara lätt att avgöra vem som ska få stöd och vem som inte ska få stöd. Och då tycker jag att då bör det inte bli en subjektiv bedömning om vilken tidning som är bra och vilken tidning som är dålig. Och jag ser ju att föreskriften som kommer nu är ju ett led i den prövning de hade på mediestödsnämnden av ansökningarna sist. Och då var det ju ett par fall som har uppmärksammats i vissa medier rörande några webbtidningar. Och där var det ju så att man avslog ju två stycken alternativa mediesajter. Sajter som jag kan nog hålla med om att de håller kanske inte särskilt hög kvalitet. Det är inga sajter som jag brukar läsa. Men det är ändå intressant att titta på det. För att då kom man ju fram till att mediestödet kom fram till då att den här sajten då, den klarade inte kvalitetskravet. Enligt nämnden så publicerades artiklar med innehåll som inte förefaller grundas på vetenskap eller fakta. Jag tittade upp det och jag håller väl i och för sig med att det är inte vad jag uppfattar som sant, det som publicerades där i ett fall i alla fall. Och det nämndes ju en artikel då med antivaccinbudskap, och själv personligen så jag tycker att man ska vaccinera sig mot de vaccin som myndigheter har kommit fram till är verkningsfulla.
Och sen lägger då också nämnden tidningen till last för att den förklarar att den även släpper fram skribenter utanför det konventionella systemtänkandet. Jag vet inte om det har något med demokratisyn eller något sånt. Jag vet faktiskt inte exakt vad det grundar sig på. Men det är en sån här formulering som gör att... Här är man lite på ett sluttande plan. Det som kan hända här är ju att en tidning blir oroad för... Om den släpper in en krönikör. Det kan ju vara en elallergiker eller en klimatförnekare eller någonting annat som jag inte tror på. Och som jag tror att det finns vetenskap som talar emot. Men då är det ju frågan, ska tidningarna känna att bara för att vi har konsensus kring vetenskap i en fråga, ska man då inte kunna ha skribenter som ändå torgför en annan åsikt om detta? Det är ju frågan. Eller med en sån här föreskrift som i förlängningen bygger på förordningen, så är jag oroad för att tidningarna blir rädda för att publicera viss information helt enkelt. Och det skadar ju tilltron till pressfriheten i Sverige, och det gör mig djupt oroad i alla fall. Så att jag vill ju också, jag tycker att alla riksdagspartier bör vara självkritiska, och regeringen, när man tog beslut om den här propositionen för några år sedan. Där just de här skrivningarna om ansvarsfull journalistik och hög kvalitet fanns med. Och jag undrar ju, varför är det viktigt att detta står med i förordningen? För det är det som leder fram till att myndigheter måste ha den här prövningen. Där man ska försöka bedöma om fakta på de här sajterna, om det är sant eller inte sant. Och om de går utanför det konventionella systemtänkandet. Eller om de är för skeptiska om vaccin och så vidare. Är det rimligt att vi ska ha myndigheter som ska bedöma saker på detta sätt? Eller kan det finnas anledning att förändra förordningen så att det blir tydligt att vi går tillbaka till mer en kvantitativ utvärdering av ansökarna? Tack så mycket. Tack. Kultur- och demokratiminister Amanda Lind, varsågod. Tack fru talman. Ja, det är ju inte så enkelt att säga att vi ska gå tillbaka till en rent kvantitativa, så att säga, krav för press- och mediestöd. Det är ganska enkelt när det handlade om antal prenumererade upplagor som det som driftstödet enligt det gamla pressstödet utgår ifrån. Ett stöd som är helt teknikneutralt och som vi har varit partipolitiskt överens om, och även överens med mediesektorn om, att det behöver inrättas i takt med att medielandskapet förändras, kan man inte låsa sig vid en stödmodell kring prenumererade upplagor i papperstidningsform. Det har vi alla varit överens om. Men ett teknikneutralt stöd som kan ges oberoende om det är prenumererat, betalt på annat sätt eller gratis, det innebär såklart att kretsen av potentiellt stödberättigade blir mycket vid. Och att det är rimligt att medier som söker statligt stöd uppfyller vissa grundläggande kriterier. Men med det sagt, det är också viktigt att de här kriterierna är så objektiva som möjligt i den här digitala miljön. Men jag vill ändå påtala att det är klart att det här är mer komplicerat än när vi har att göra med papperstidningar. Och utgångspunkten när den här förordningen togs fram, ja, det var ju att hitta en så balanserad avvägning som möjligt i detta. Till exempel krav på en ansvarig utgivare och ett krav också på att följa god medieetisk sed. Det var två sådana saker. Däremot så avstod ju vi från både mitt parti och den här riksdagen att gå vidare med de förslag som fanns på rena demokrativillkor. Och det handlade ju för att komma så långt som möjligt ifrån innehållet. Den nuvarande processen, det är mediestödsnämnden som jobbar med de här föreskrifterna. Inget är ännu beslutat, och som jag sagt tidigare så välkomnar jag den här diskussionen. Och kan absolut ha förståelse för de principiella farhågor som lyfts av till exempel tidningsutgivarna. Men fru talman, min ledstjärna både under pandemin och under hela min tid som kultur- och demokratiminister, har varit att värna fri och oberoende journalistik i Sverige. Och det är under en snabbt föränderlig tid där vi behöver göra många olika insatser för att säkra att vi ska ha en mediemångfald i Sverige. Allt från att fortsätta stötta papperstidningen i de delar av Sverige och till de grupper i Sverige som är beroende av sin papperstidning för att få sina dagliga nyheter. Att ändå inte skapa inlåsningseffekter, skapa möjlighet till innovation och möjligheten för den digitala omvandlingen att också fortsätta. Och det är en utveckling som vi har sett på ett ganska formidabelt sätt ändå under pandemin, där nya steg har tagits i innovativ inriktning. Också värna stödet till de vita journalistiska fläckar som finns runt om i landet.
Och fru talman, det press- och mediestödsystem som vi har idag, jag är stolt över det, och Martin Kinnunen sa ju det själv också, att det här är ju ett system som Martin Kinnunen åtminstone 2015 ville omedelbart avskaffa. Och det, fru talman, det skulle ju om något skada den mediemångfald som vi har i Sverige idag. Tack. Tack för det, Martin Kinnunen, och Sverigedemokraternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Och det här är ju alltid problemet när vi har utmaningen eller problem, eller hur man vill se på det, när man har statlig finansiering av företag eller föreningar eller tidningar, vad man än har, så tycker ju vi politiker och även väljare förmodligen att man vill ju inte att olika tokstolleföreningar ska, och tidningar ska ta emot de här pengarna, utan man tycker att det ska vara vettiga föreningar. Så att vi hade ju en debatt, jag lyssnade lite på debatten tidigare i kammaren om ett kommunistiskt ungdomsförbund som tar emot massa skattepengar, och då blir många upprörda över det. Varför ska kommunisterna ha pengar? Vi tycker ju inte om kommunister, det är ju liksom inte förenligt med vår demokratisyn och så vidare. Men det enkla där och det enkla här, det är ju att ta bort stöden, att partierna får finansiera sina ungdomsföreningar själv och att press och media finansierar sig själv. Det tycker ju jag, för det skapar frihet. Men det är inte det vi diskuterar här, utan nu diskuterar vi ju hur ska det här komplicerade systemet finnas till. Men då uppfattar jag det som att regeringen är nöjda med sin förordning. Man ser inget problem med hur förordningen sen har blivit i verkligheten då när det har prövats. Så att det är väl just det jag undrar. Är regeringen nöjda med vad förordningen har lett fram till? Vad var det här man tänkte sig? Och finns det någon idé om att se över detta? Jag skulle också undra, vilka kontakter har man haft med myndigheten rörande det? Har ni haft kontinuerliga möten och stämt av? Har ministern fått information som tyder på att myndigheten tycker att förordningen är otydlig? För att det är ju en signal som vi har fått i alla fall genom flera personer som har haft kontakt med myndigheten de senaste veckorna. Såväl i våra ledamöter i kulturutskottet som vår ledamot som sitter i mediestödsnämnden har ju hört detta från personer som jobbar på myndigheten. Så är det något som regeringen har fått information om, att myndigheten tycker att förordningen är otydlig, och ser man något behov av att se över förordningen? Tack. Tack, kultur- och demokratiminister Amanda Lind. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Ja, en bred partipolitisk överenskommelse är det som ligger till grund för mediestödet och också dess syfte. Och i det här så har det ingått att ta fram kriterier som är så objektiva som möjligt i den digitala miljön. Och där definitionen av allmänna nyhetsmedier då delvis är mer komplicerat. Och jag delar ju uppfattningen med Martin Kinnunen att det är helt centralt när det kommer till journalistiken och medierna att det ska råda ett stort armlängdsavstånd gentemot politiken. Och det är också skälen till att när den här förordningen togs fram att man undvek att skriva saker som har med till exempel demokrativillkor att göra. Och utgångspunkten har varit att hitta en balanserad avvägning. Men sen har Myndigheten för press, radio och tv möjlighet att utfärda föreskrifter. Jag menar ju att här ska inte politiken gå in i för mycket detaljer heller när man anger förordningar. Man har utarbetat förslag till förändringar i föreskrifterna, skickat ut dem på remiss. Det är en öppen process. Jag välkomnar debatten. Det här är svåra frågor. Och återigen viktigt att framhålla att myndigheten inte har fattat något beslut. Och det här är en remisstid som fortfarande pågår. Sen är det ju inte jag som statsråd som har att uttala mig om vilka enskilda publikationer som har fått stöd eller inte av den här myndigheten. Sen måste vi fortsätta naturligtvis att driva en aktiv mediepolitik. Det är ett snabbt föränderligt landskap. Den här regeringen och jag har visat att vi har varit beredda att agera snabbt för att stötta journalistik, rädda journalistjobb under pandemin, både sänkt trösklarna och höjt de stöd som vi har sett behövts för att journalistik ska nå ut i hela Sverige. Det är en grundläggande demokratisk fråga. Journalistiken ska vara fri och oberoende, och det kommer jag fortsätta att verka för. Tack. Tack för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 507 av Martin Kinnunen och Sverigedemokraterna angående en ny mediestödsförordning.